Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Nummer 1 Darby Weisel öppnar bra. Här kommer 4 Breida Blix Bombay. Sedan 6 Crowning Kronos. Som fjärde nummer 3 Siliberti. Där bakom sedan favoriten 5 Cayenne SLM. Sedan 8 Biscuit och lucka till 2 Far From Over. Leder gör nummer 1 Darby Weisel. Före 6 Crowning Kronos, 4 Breida Blix Bombay. 500 meter efter en 10,6. Fjärde häst är nummer 3 Siliberti, som femte nummer 5 Cayenne SLM. Där bakom 8 Biscuit och sedan också nummer 2 Far From Over. 1400 meter återstår. Några längders ledning för 1 Darby Weisel. Sedan 6 Crowning Kronos, 4 Breida Blix Bombay, 3 Siliberti. Favoriten nummer 5 Cayenne SLM, 8 Biscuit och 2 Far From Over. 1 Darby Weisel kommer upp till varvning 1000 meter efter en 15,1. Vi börjar sista varvet med nummer 1 Darby Weisel i ledning. Där bakom 6 Crowning Kronos. Fram nu som första häst i andra spår, favoriten 5 Cayenne SLM. Sedan är det 4 Breida Blix Bombay, 8 Biscuit, 3 Siliberti och nummer 2 Far From Over. Hästarna är ute strax då på sista bortre långsidan med nummer 1 Darby Weisel i ledning. Längden före 6 Crowning Kronos och nummer 5 Cayenne SLM. Så galopperar nummer 5 Cayenne SLM. 1 Darby Weisel före 6 Crowning Kronos och nu kliver fram på utsidan. Sedan är det 4 Breida Blix Bombay. Nummer 1 Darby Weisel, längden före 6 Crowning Kronos. Sedan nummer 4 Breida Blix Bombay, utvändigt 8 Biscuit. På väg in på upploppet leder 1 Darby Weisel före 6 Crowning Kronos och försöker också 4 Breida Blix Bombay. Nummer 1 Darby Weisel leder, har skaffat sig några längder till 6 Crowning Kronos och nummer 4 Breida Blix Bombay. Alltjämt nummer 1 Darby Weisel som är på väg mot segern. Nummer 1 Darby Weisel.